Charles. Jag har varit en liten djur. Nej, jag gör det. Det måste vara vatten. Va? Vad ska jag säga? Är det så smal du tar? Han har stöka sånt bara med fönster. En felspel. Nej, men det är inte så mycket. Det är grova. Det är lite hoppare, ja.